Karin, du får ju människor som kommer till dig och söker hjälp. Och det här kanske man inte har sett ännu vad det kan ställa till med. Men det är ju, vad sa du, 200 gånger starkare än vanlig cannabis. Kan du säga någonting om vad det skulle kunna ge för biverkningar, farliga biverkningar? Ja, visst. Det är ju väldigt oroande när det kommer här. Dels har vi utseendet som kan locka framförallt barn och unga att vilja testa det här. Vi har problem med att det kan vara olika styrka på olika godisbitar, så man vet inte riktigt vad man får i sig. Man har också en fördröjd effekt eftersom man ska tugga det här och det ska tas om hand i magen innan det liksom tas upp i blodbanan och ger en effekt, vilket gör att risken är stor att man tar flera godisar. Mm. Man får ingen effekt, då äter jag mer. För ni har ju sett vad som händer. Det är lite fördröjning det här innan ni får de här svåra fallen till er. Mm. Men ni har ju sett vad som händer med Spice, som ju också är en livsfarlig drog. Ja, det är det faktiskt. Och det var, Spice var ju ganska stort, framförallt mellan 2014 till 2016 skulle jag säga, en period när vi såg mer av det. Och då såg man ju en del väldigt allvarliga förgiftningar eller intoxikationer. Och nu är vi liksom oroliga för att se då samma sak med detta. Att man... Är likheten mellan Spice och den här syntetiska cannabisen? Ja, men precis. Spice är också en syntetisk cannabinoid. Mm. Mm. Och vad var det ni såg? Psykoser vet jag att du har pratat om. Mm. Vilket är tillstånd ibland som en del befinner sig väldigt länge. Ja, men precis. Man har dels den här akuta psykotiska symptomen som kommer under liksom ruset när man är påverkad av drogen. Och sen såg man fall där det blev en, där det pågick lite längre, så att säga, kanske veckor, själv träffat patienter med det tillståndet. Mm. För man förväntar sig ändå att när drogen går ur kroppen, då försvinner också de psykotiska symptomen. Men vad är en psykos, om du skulle beskriva, vad är det för tillstånd? Ja, det är ju ett tillstånd där man tappar liksom verklighetsförankringen, så det blir svårt att skilja åt vad som är verklighet och vad som inte är verklighet. Man kan få paranoida tankar om att andra är ute efter en. Man kan få hallucinationer. Att man, till exempel, skräckupplevelser. Det är ett väldigt obehagligt tillstånd att vara i.